Men av olika skäl spelar division 2. Otroligt fin vänsterfot. Fostrad i Kalmar Södra och Östers IF. Mm. Här kommer Peyman Eliassi runt. Och det blir farligt direkt. Och det är ju mål direkt också. Oj. Och 1-0 till Oskarshamn redan i inledningen här. Det gick knappt en minut här. Och det är just Peyman Eliassi som kommer runt med sin fart. Ja, sen är det Ylli som... Askar. Och så Eliassi. Och inlägget. Ja, titta. Där kommer reduceringen. Och då är det Dodo Omagbemis. Snart så gör han fler. Selili får med sig den där. Får lite utrymme också. Plats finns till vänster. Peyman Eliassi. Många är det som följer med. Dodo finns i mitten. Där finns Steidal också. Här är det en jättebra chans. Och då här är 1-0 för Oskarshamn. Zelili. Ja, han kanske kan ta sig förbi här. Zelili. Dodo finns i mitten. Och här kommer avslutet i mål. Oskar Steidal. Det är ju för Steidal. Ska han komma till skott? Eliassi, och det studsar för Dodo, och det studsar för Eliassi i mål! Oskarshamn tar ledningen, Peyman Eliassi. Eliassi. Jägerbrink i mål! Filip Jägerbrink gör 1-0 för Oskarshamn i den 80:e minuten. Och det är en ordentlig kanon som han avlossar. Ja. En del låska samspel alla framme. Då har vi 1-0. André Reynoldsson ser till att det är ett... hemmalag som Eger Brink. Även Frisenet Fish kom även in i spel för Assyriska IK. Och det är en fin passning och då blir det inte 2-0. Jo, det blir det till sist. Detta får gästerna återigen. Och där är ju André Reynoldsson igen. Som står för målskyttet. Bra spelat mot Jägerbrink här. Eliassi! Han får två chanser och då är det 1-0. Reynoldsson. Ja, här är det Zelili som kommer långt och sätter den i ribban och returen i stolpen och i mål. Filip Jägerbrink och det. Eliassi. Läget är bra och där sitter 3-2. Ludvig Angelin. Oh, vilket prickskytte. Ett sånt prickskytte. Och vi har 2-1.
Eliasse, men det kanske inte blir han nu då. Jo, det blir det. Oh, här lämnar det tur! Och då är det 2-2. Vilken match! Är det Podrim Chaco som är sist på det? Ja, jag tror det. Det blir Eliassi som trycker av i mål! Vilket avslut, Peyman Eliassi! Och det blir Oskarshamn av allt att döma som vinner den här matchen. Han har gjort det igen, Peyman Eliassi. Och vilken avslutning på den här matchen. Så ser det ut att bli i alla fall när Oskarshamn. Kan Oskarshamn bjudas in i matchen ändå? Peyman Eliassi. Ja då, vilken häxpipa! Den går in. 2-1, reducering. Hagebjörn att vänta. Skickar in den här, går mot första. Skarvas vidare från Jägerbrink. Kryger in i mitten. Steidahl. Åh, där har vi kvitteringen. Reynoldsson. Kvitterar för Oskarshamn. Avstängd senast mot Trollhättan. Nu håller han sig. Sen från Agerbjörn. Har vi sett flera gånger i matchen mot Olle Lindqvist. Olle Lindqvist släpper sig mot Steidahl. Dobrevic. Ner mot Olle Lindqvist som tar sig förbi Olle Lindqvist. Vad kan han skapa här? Olle Lindqvist in i mitten. Reynoldsson gör 2-1 för gästerna Oskarshamn. Det är en otroligt fin aktion från Olle Lindqvist. Den är vår! Den är förlängs från Petersson. Först på den här Agerbjörn. André Reynoldsson klackar den mot Peyman Eliassi. Eliassi tar ett skott från distans. Som faktiskt leder sig i mål! Vi har 3-1 för Oskarshamn. Wahlgren. Får fram den mot Åberg. Som inte får till mottagningen. Ja, Jelili får med sig den bollen. Jelili har Reynoldsson i mitten. Jelili. Ja, så där gör man mål. 4-1 för Oskarshamn. Det är lite mer båge på dem där för att den ska komma närmare in. Här kommer den hårt slagen in centralt. Och det är ju mål. Där kommer målet. Och där kommer 1-1. Det är Steidahl som petar den där in och kanske är det någon annan som petar in den efter, tror jag också, men fint försök. Samtidigt som vi får en ny hörna, alltså samma yta, samma situation som tidigare, och den bollen går i mål! Den här gången sitter den, och frågan är, vem är det som är mål? Ska det komma någonting här? Hårt och flakt inkast igen. Landar hos, och som tur var för Oskarshamn, Viktor Kryger som skickar undan den hela vägen till ishallen i princip, och så håller man på att tappa bollen i det läget. Aj, aj, aj för Lund! Här kommer Jelili. Här kommer 1-0 Oskarshamn. Och det är slarvigt utav Lund. Ett spöke. Det var säkert någonting som gnagde längst bak i järnbarken på hemmaspelarna. Och här kommer Oskarshamn i övertag. Lägger ut den på Reynoldsson. Reynoldsson går på avslut. Reynoldsson gör 2-0. Och det är en upprullning utav Guds moder. Och Oskarshamn leder med 2-0. Många löpmeter och hade en riktig smaskens chans att göra mål. Hade han gjort det hade matchen nog varit körd. Istället alltså fortsatt. Bara ett målsledning för Oskarshamn. Den där passen är ju smaskig. Centralt gör löpningen utav Reynoldsson. Och han gör sitt andra mål för matchen. Och då har vi 3-1. Och då är det både Tunis djupt vatten. Vi får vänta med att titta på det. För Gustav Nyberg har bortom med att sätta igång spelet. Och så rejäl fart på Jelili. Och det kan bära frukt. För att det är ett väldigt bra jobb där mot Alexandersson. Saint skjuter. Och den går i mål. Han är helt felplacerad efter det ingripandet och 1-0 för Oskarshamn efter ett jättearbete från Jelili. Men det blev ju alldeles utmärkt.
Här kan det bli mer. Kanske jajamän, det kan när han gör sitt andra mål. Vilken start för Oskarshamn. Fint inspel och direkt upp i taket. 2-0 för hemmalaget. Det är Lindqvist med assisten. Av Holmertz. Och så sätter han den i mål! Jägerbrink letar centrala lösningar. Där fanns bland annat Arvidsson. Mycket folk i boxen nu. Eller mycket tre man i alla fall. Ja, han gör det alldeles själv. Zelili och bollen fram till... Den i mål! Den är över linjen. Det är reducerad av Reinholdsson. Och om han är anfallare så ska han försvara i pressspelet då naturligtvis. Ja, den då! Den laddar framför fötterna! På Oskarshamnsspelaren blir kvitterat! Och det är Hultqvist som är framme! Podrim Chacko var det såklart som hade den där. Ser lite lika ut där, båda två ut på kanten, Podrim Chacko. Så lite Jalili. Och så är det mål, va? Eller? Jo då! Jo då, Steidahl gör 1-1! Steidahl gör 1-1! Come on.
vinkeln. Vänd hem. Tillili. Sorinosson och så vet ett. Det var ju det där. Det var ju det där. Flamur Tillili sa ju att det är en spelare att definitivt då flagga för. Och det är också målskytten André Reynolsson. Även om det var ett ganska enkelt mål så är han ju där. Matchen står då klassiskt uttalat väg just nu. Slarvet till Per Karlsson. Kolla här, kolla här, kolla här, kolla här! Oskar Steidahl är det som gör 2-1 till Oskarshamn till slarv av Per Karlsson. Slarv av den rutinerade mittbacken och vi har en par, tre verkligen drömminuter för bra boll upp, Jägerbrink fångar upp och där är det Arvidsson, vad hittar han på? Han fintar bort plackan och spelar in och mål! 1-0 till Oskarshamn genom Reynoldsson som sätter sitt 8:e mål den här säsongen. Byting av Dennis Olsson som sätter fart framåt. Åkte på en likadan istället från Oskarshamn. Här kommer Reynoldsson. Skottet är bra, skottet i mål. Det är 1-0. Oskarshamn. Och det är han. De är borta. Där ska man boys hemma. Allt annat än enkelt. Kan det komma mer här då? Ja, det gör det. 2-0. Oskarshamn. Den här gången är det Johan Arvidsson som gör det. Här kommer Arvidsson, skickar in den och det är 3-0 och det är André Reynoldsson med sitt andra mål för dagen. Game over, Oskarshamn. Det tog inte många minuter på bollen lite för långt ifrån så Oskarshamn behåller pressen. Här kommer Olsson, lyfter in den. Åh, titta på den där, vilket avslut. Tredje målet för Reynoldsson. Pang, pang, pang. 4-0. Bakom Jägerbrinksen. Steidahl. Fint gjort här. Nu kan skottläget komma. Det gör. Och det är mål. Det är mål. För Oskarshamn. Filip Jägerbrink. Dobrievic dribblar förbi. Och här har vi ett bra läge. Kommer ett avslut? Ja, och det går ju i mål! Det är svar direkt från Oskarshamn som sätter av Alexander Petersson som sätter sitt andra mål för matchen. Och det avslutet är tungt från Djeleli. Och den bollen sitter ju! Det är 2-2, det är kvitterat igen! Och vem är det som gör dem inte till en usel start den här säsongen? Har ju spelat upp sig på sistone, även om de kan. Ja, det blir farligt. Djeleli håller sig fram i kan. Fullbord hattrick. Jajamän! 3-2 till Oskarshamn och visst är Djeleli när spelarna i princip snubblar på bollen. Skott utifrån Dobrievic i mål! Vad är det som händer? Det måste ju ta på någon! För det där... Krossen är bra ut till Arvidsson. Dobrievic kan skjuta Dobrievic. Ja, titta på den! Luka Dobrievic, 1-0. Sång medaljongen, hemmalaget tar ledningen. Och det är en riktig, riktig pärla från... Svårbedömt för Värnamo. Kan tippa på att det är Eliassi som tar den. Och det är det också, den går i mål! Det är vild glädje som dämpas till slut när Peyman Eliassi. Det
Det var lite mer ängstigt nu från Lindome. Här kommer Celidi, har med sig Peyman Eliasse till vänster. Här då kommer läget här. Ja, nu tar i stolpen, returen, den rakas in i mål. Luka Dobrijevic, och det hängde i luften. Kryger i utbildningsfasen. Tar plats lite längre fram i banan nu. Ludvig Holmets. Vill ha tillbaka den, och Peyman Eliasse får det inte. Boll får det också. Jägerbrink hittar in till Reinholdsson. Reinholdsson en gång, två gånger, och då sitter den till slut. Reinholdsson gör det. Han har kommit hit för nämligen mål, och då är en av många Lindomar som denna spelare ska säga som inte stressar. Han har boll. Det blir väl till Reinholdsson som är alldeles ensam. Här kommer maxlöpningen från Filip Jäbergerink. Han får också bollen att jobba på. Jägerbrink utmanas av Janvik. Jägerbrink gör det själv. Jägerbrink! Har ni sett på den? Vilken krigarinsats! Han har sprungit som hela östra Småland har gjort hela 2020 och sätter upp den i nättaket distinkt som en bambatant slävar upp sån här potatismot på lunchtallriken. Smack! Och deras fjärde. Ja, har ni sett? Vilket mål! Upp i mitten. Nu är det väldigt, väldigt fin mål. Oj, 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 vad snyggt! Nej, det är han igen, den notoriska målskytten. Oj, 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 vilket snyggt mål. Tappat balansen. Ser vi Arvidsson. Tar ett skott från distans, går stolpe i nätet! Här har vi kvitteringen, det är Johan Arvidsson som avlossar ett... Lindqvist. Arvidsson gör det där, fint Arvidsson. Sen tillbaka ut mot Steidal. Steidals inlägg kan komma längs backen här, gör det. Där har vi kvitteringen! Där har vi 1-1. Brittiska, eller... Stöttspelaren i alla fall. Här har vi inkastet från... Ja! Här har vi ledningen också. Inkastet ger 2-1 för Oskarshamn. Ida Arvidsson med sin vänsterfot. Blir inte med högerfoten istället, och det går i mål! Man utökar ledningen till 3-1. Och det är André Reinholdsson. Som så att Kryger spelar fel där, men det leder ju fram till bra läge, för här kommer Steidal. Steidal gör 4-1. Oskar Steidal stänger väl den här matchen egentligen på Oskarshamns första läge i den andra halvleken. Har lite känning. Reinholdsson tar sig in i straffområdet, intressant position, och sätter det i bortre krysset. André Reinholdsson. Ja, det är Oskarshamn som tar ledningen efter snart bara 5 minuter spelare, och vilket mål sen.